Okej, vi börjar. Beräkna utan räknare, så använd inte räknare där. Och då måste ni tänka på knepiga saker. Just nu vi har inte samma bas, så vi kan inte använda där. Vi får se om vi kan göra det. Men 2,5 är samma sak som 5,5. Så upphöj till 5 där. Multiplicera med 4 eller 2 kanske, varför vi har 2 där. 2 upphöj till 2 upphöj till 5. Vi har en lag som säger så här. A genom B upphöj till x är samma sak som A upphöj till x genom B upphöj till x. Så vi kommer att använda där. Så har vi 5 upphöj till 5, inte 2, upphöj till 5 genom 2 upphöj till 5. Är lika med, jag multiplicerar med 2 upphöj till 10. Det där, 2 där, är 10. Okej. Och sen om vi har den här nu då. Så har vi 5 upphöjt till 5, multiplicerar med 2 upphöjt till 10 minus 5 där. Då har vi 5 där under. Så har vi 5 upphöjt till 5, multiplicerar med 2 upphöjt till 5. Och vi har ju 5 upphöjt till 5 är. Jag kan börja med 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5. Och sen 2 upphöjt till 2, multiplicerar med 2 upphöjt till 2, multiplicerar med 2. Så att jag kan se, så har vi 25, multiplicerar med 25, multiplicerar med 5. Så har vi 4 gånger 4, 16 gånger 2, det är 32. Okej? Och där 25 gånger 25 är 625. Multiplicerar med 32 gånger 5. Jag vet inte om det är den som de vill att vi ska göra. Jag ska titta på facit. Ja, de vill att vi ska göra den. 32 gånger 5 är 0 där. Och sen 15, 16. Så. Så 625. Multiplicerar med 160, så har vi 0 där, 30 där, 12, 15, och sen har vi 36, 37, och sen har vi 5 där, 2, och sen 6, så 0, 0, 0, och sen har vi 3, nej, vad då 3? 10 ska det vara. Och sen har vi 10, så har vi 100 000. Så den här är 100 000. Aj, aj, aj. Gympa. Okej. Och den här är ju 0,2 är ju en femtedel. Upphöjt till 6, och du plussar med 5 upphöjt till 6. Det här är lättare. Så har vi 1 upphöjt till 6 genom 5 upphöjt till 6, multiplicerar med 5 upphöjt till 6. Och de där blir 1. Så har vi bara 1 här. Det är lättare än det där. Okej, en halv kan vi säga där. En halv upphöjt till 3, multiplicerar med 2 upphöjt till 2 upphöjt till 3. Därför det är 4. Så har vi 1 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 6. De där blir 6, de där 2. Så har vi 1 multiplicerar med 2 upphöjt till 6 minus 3. Så har vi 2 upphöjt till 3 som är 8. Okej, och den här är ju 3 genom 2. 1,5 är ju 3 genom 2. Upphöjt till 4. Multiplicerar med 2 upphöjt till 4. Så har vi 3 upphöjt till 4 genom 2 upphöjt till 4. Det blir 0 och 2 upphöjt till 4. Och den här är 1. Okej, så 3 upphöjt till 4 är ju 81. 81, därför att 9 gånger 9 betyder det. Ja, jag kan väl göra det. 3 upphöjt till 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 2 är lika med 9 multiplicerar med 9. Så att ni ser.
Och det är bara A som är lite svårast.